Var på turneringen efter 27 minuter genom Theo Östberg och Hugo Östberg. Brynäs reducerar gränden genom Benjamin Vettevi, assist Elias Hedin.
Thank you.
Bakom det ser jag till 4-4 genom Leo Östberg och Chris-Olle Karlsson. Thank you.
Nummer 7 i utbytes med Timon Lund utvisar 2 minuter på rakning.
Vad var det på sin 1968 genom vår P.O. Östberg, assist Hugo Östberg? Thank you.
Protillonar.
Det är duktiga med klubban som är en jävla minigolf.